Hej, välkommen till en ny video. För 10 000 år sedan, när den senaste istiden tog slut, såg planeten hur många imponerande djur dog ut. Lyckligtvis lyckades vissa förhistoriska djur överleva och lever fortfarande bland oss idag. Idag ska vi visa dig 10 av dem. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Den bruna pelikanen har fått sitt namn från den mörkbruna färgen på halsen och kastanjen. Det är en av de största vattenfåglarna med en vikt på cirka 3,6 kilo och ett vingspann på 2,4 meter. Vem skulle ha trott att denna moderna fågel, som är vanlig på Atlant- och Stilla havskusten, skulle ha en härstamning från dinosaurier? Tja, när man ser hur den ser ut med den enorma näbben ser den på något sätt verkligen förhistorisk ut. Sanningen är att bruna pelikaner har funnits i 30 miljoner år. Det viktigaste kännetecknet är hans svalg, som har mer utrymme än hans mage. Medan hans mage kan bara rymma 4,5 liter vatten, kan hans struphåla rymma upp till 13,6 liter vatten, och med den strupen kan han svälja en fisk på 1,8 kilo i ett svep. Nummer 9. Även om han kallas oxe, är myskoxen egentligen ingen oxe. Den har faktiskt en besläktad blodslinje med får och getter. Av dessa skäl fann experterna det nödvändigt att klassificera myskoxen i ett eget släkte, kallat ovibos, som betyder fåros på latin. När parningssäsongen närmar sig sprider hanarna en mustig doft för att locka till sig honorna, och det är därför som djuret får sitt namn. Den stora dödligheten under den pleistocena eran utplånade många stora djur. Intressant nog var myskoxen ett av de få stora djur som överlevde, men den exakta orsaken till varför och hur det överlevde är fortfarande okänd. Jordar av myskoxar frodades en gång i tiden i Kanada, när landet fortfarande var täckt av is för cirka 20 000 år sedan. Men enligt studier bebodde det först Eurasien och nådde först Nordamerika via en landbro mellan kontinenterna. Nummer 8. Komodovaranen är känd för att vara känd som världens största levande ödla. Den tillhör drakfamiljen och finns naturligt bara på 4 indonesiska öar, inklusive ön Komodo som den fått sitt namn ifrån. Med en längd på 3 meter och en rejäl vikt på cirka 70 kilo förtjänar komodovaranen utan tvekan titeln som det främsta rovdjuret, inte bara på grund av sin storlek utan också på grund av sitt giftiga bett. Dess gift innehåller flera giftiga proteiner som studier har visat att det är antikoagulantia. Komodos närmaste utdöda förfäder måste ha varit den 5 meter långa jättemegalania, en landödla som dog ut för cirka 40 000 år sedan. Även om komodoödla numera bara finns i Indonesien, var dess första hemvist Australien för 40 miljoner år sedan. Nummer 7. Som många vet härskade dinosaurierna en gång i tiden över jorden. När de dog ut tog en annan reptil deras plats, Titanoboa, den största ormen som någonsin krällat runt på jorden. Den sägs vara lika lång som en släpvagn och lika tung som 2 vuxna isbjörnar. Det monstruösa djuret skulle ha varit en skräck idag om det inte hade dött ut för cirka 60 miljoner år sedan. Det finns dock 2 levande ormar som tros vara ättlingar till den stora Titanoboa. Anakondan och Boa constrictor. För närvarande är den gröna anakondan den största ormen i världen med en längd på 8,8 meter och en vikt på mer än 250 kilo. Dessutom trodde forskarna att Titanoboa jagar i bakhål, precis som anakondor. Vissa studier hävdar dock att den beter sig mer som en boa constrictor eftersom den dödar sitt byte genom att strypa det. Vissa människor tror att det till och med fortfarande finns ormar av Titanoboa-typ i Amazonas regnskog. Tror du också det? Nummer 6. Liksom strutsen och emun är kassuarien en flyglös fågel, stor, långbent och vinglös. Men det som skiljer den från de andra är att på grund av dess förhistoriska utseende har folk kallat den för dinosauriefågeln. Den mest anmärkningsvärda är den sydliga kassuaren, som sägs vara den tredje största och den näst tyngsta levande fågeln.
Det finns dock en fågelliknande dinosaurie som sägs ha varit Kasuaurins förfäder, kallad Oviraptoridae. Det som gör hans smeknamn dinosauriefågeln mer passande är hans kloliknande ben och dinosaurieliknande hud. Den har till och med betecknats som världens farligaste fågel eftersom ett slag från dess tass kan orsaka en allvarlig skada. Nummer 5. En annan förhistorisk grupp är krokodilerna. De klassificeras i ordningen Crocodilia, som omfattar krokodiler, alligatorer, kaimaner och gavialer. Krokodilerna har funnits sedan 95 miljoner år tillbaka och det är intressant att notera att de anses vara de närmaste levande släktingarna till fåglar. Gavialen har de största äggen av alla, som väger cirka 160 gram vardera. Det utmärkande kännetecknet för denna asiatiska krokodil är dess långa tunna nos. Gavials nos är ett farligt vapen som består av 110 rakbladvassa tänder. Nosen gör den också snabbare i vattnet eftersom den ger mindre motstånd. Gavial har också en speciell struktur på baksidan av ögat kallad tapetum lucidum som ger den en fantastisk nattsyn. Nummer 4. Baktriska kameler har fått sitt namn från sin ursprungsort, en gammal region i Centralasien som kallas Baktrien. Det tillhör familjen kamelider, samma familj som omfattar andra kameler, lamor och alpaka. Kamelider har funnits sedan 46 miljoner år tillbaka och de bebodde till stor del Nordamerika där de också utvecklades. Det som är slående med den baktriska kamelen är att den baktriska kamelen till skillnad från den mer populära dromedarkamelen eller arabiska kamelen har två pucklar på ryggen. I forntiden spelade de baktriska kamelerna en viktig roll i karavanresor för sidenhandeln i det inre av Asien. Detta beror på att de kunde stå emot extrema klimatförhållanden, vare sig det var kyla, torka eller till och med höga höjder, på ett förvånansvärt bra sätt. Enligt vissa studier är de också mycket goda simmare med ett välutvecklat syn och luktsinne. De kan också klara sig i månader utan vatten, men när de väl hittar en vattenkälla slukar de upp till 57 liter åt gången. Nummer 3. Det här vattendjuret finns bara runt Yangtzefloden i centrala Kina och betecknas ofta som ett levande fossil. Ett levande fossil är en term som används för att beskriva levande arter som ser praktiskt taget likadana ut som sina förhistoriska förfäder. Enligt experter är den kinesiska jättesalamandern en ättling till Cypriobranchidae-familjen som levde för cirka 170 miljoner år sedan. Det mest fantastiska med den här salamandern är att den kan göra olika typer av ljud, till exempel skälla, gnälla, väsa och till och med imitera ett barns gråt. På dagen gömmer det sig ofta bakom stenar, men på natten simmar det gärna i kallt, rinnande vatten. Nummer 2. Det första du kanske frågar dig om den vita noshörningen är varför kallas den för vit när den ser grå ut. Enligt Världsnaturfonden kommer namnet från det västgermanska ordet vit som betyder bred och syftar på noshörningens otroligt breda mun. Den vita noshörningen är en afrikansk noshörning som beskrivs som den största levande noshörningen idag med en vikt på över 3500 kilo. Man tror att det har vandrat runt på jorden i över 60 miljoner år. Den vita noshörningen är också känd för formen på sina läppar, vilket är anledningen till att det ibland kallas för den fyrkantiga noshörningen. För närvarande är populationen av vita noshörningar i stor fara, särskilt de nordliga vita noshörningarna. År 2018 dog världens sista hane av en nordlig vit noshörning vid namn Sudan och lämnade kvar de två sista av hans art, Fatu Najin, som båda är hanor. Nummer 1. Störar har funnits sedan slutet av kritaperioden. Därför kallas det också för primitiva fiskar. Liksom den kinesiska salamanden har stören inte förändrats särskilt mycket och är fortfarande mycket lik sina förfäder som frodades under den tidiga juraperioden för cirka 175-200 miljoner år sedan. Denna förhistoriska fisk har 27 arter, varav vissa är små och andra kan bli 2-3,5 meter långa. Du kanske har hört talas om kaviar, en delikatess gjord av saltade fiskägg. Det fiskägg eller rom som används för att göra kaviar kommer faktiskt från störar och traditionellt sett är det bara rom
från vilda störar som fångats i Kaspiska havet och Svarta havet som kan göras till kaviar. Tyvärr verkar det som om kaviarindustrin har uppmuntrat till överfiske. Som ett resultat av detta var National Oceanic och Atmospheric Administration tvungen att förklara den atlantiska stören som en utrotningshotad art 2012. Vilket är ditt favoritdjur från förhistorien? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.